Christian. Innan ni går härifrån så tänker jag bara ge lite praktisk upplysning. Vi kommer att hänga kvar här ett litet tag. Om ni vill komma och prata med någon av oss så är det bara att haffa oss. Var inte blyga. Det finns information här. Om man vill bli medlem kan man bli det. Det finns fler böcker att ta. Var inte blyga. Ta en hög böcker och ta med till era vänner och bekanta. De är till för att spridas och de är till för att delas. Sen ska jag bara påminna igen om otroliga onsdagar med pratat hit i Stockholm i Aspudden. Då ska ni gå och prata med Johan här. Så berättar han allt om det. Dessutom så ska jag ge ett litet filmtips. Och det är att den 26 som då är vår deadline att svara Rättighetsalliansen på deras ganska otrevliga brev. Så kan ni titta på en jättebra film på TV. Den heter TPB AFK. Och det är som en jättefin slump att den sänds samma dag som vi ska ge ett svar till Rättighetsalliansen. Så titta på den filmen på TV, poppa popcorn, se hur det går till bakom kulisserna och titta lite på Rättighetsalliansen där. Och fortsätt kämpa, fortsätt prata, fortsätt vara aktiva och fortsätt informera och informera er själva. Så tack så mycket för att ni kom hit idag och snälla kom och prata med oss. Och om jag känner pratar rätt så brukar det alltid bli minst en eller två eller fem fikor eller sådär efter demonstrationer. Så hänger ni kvar så är det bara att haffa någon och följa med. Så tack så hemskt mycket och hej då!